Välkommen till LKAB i Kiruna. Vi har funnits här i över 130 år och utvunnit viktiga mineral som bygger vårt samhälle. Det här är anledningen till att vi är i just Kiruna. Från berget utvinner vi och förädlar det här, som i slutändan blir till högkvalitetsstål som kan användas för att tillverka bland annat det här och det här. Men allting börjar med järnmalmen i marken. En mineralhaltig bergart som har lagrats och legat bevarad i miljoner år. Järnmalmen består till stor del av den magnetiska, närmast magiska mineralen magnetit. Den utvinner vi. Malmkropparna löper som enorma ådror genom berggrunden vi står på. Mer än 1000 meter under markytan bygger vi milslånga vägar och borrar och spränger för att utvinna järnmalm. Det gör vi med så kallad skivrasbrytning, en effektiv och säker metod som passar i vår gruva. Det första steget i brytningen är ortdrivningen, där vi bygger tunnlar i berget genom att borra, spränga och forsla bort sten. Sedan förstärker vi med betong, armeringsnät och flera meter långa bultar så att tunnlarna är säkra att jobba i. På det här sättet tar vi oss genom berget och in i malmkropparna. Nästa steg är produktionsborrningen. För att få ut malmen borrar vi långa uppåtriktade hål. Hålen fylls sedan med sprängmedel som skjuts av varje natt. Vi utvecklar ständigt tekniken i våra gruvor. Redan på 90-talet införde vi eldrivna lastmaskiner för att efter varje sprängning lasta malmen och tippa den i bergsschakt. Den här processen gör vi igen och igen och igen på olika nivåer och på ett säkert sätt för att tillvarata all järnmalm vi kan. Varje dag producerar vi 70 000 ton råmalm. Det är nog med järnmalm för att kunna bygga nästan 7 Eiffeltorn. Här börjar järnmalmens resa upp från gruvan och ut. Den går med förarlösa tåg genom tunnlar och bergsschakt. Parallellt med våra kontor, matsalar och verkstäder nere i gruvan. För att genom en öppning i botten på vagnarna tippas ner i ett schakt. Till en kross där malmen krossas till knytnävstora bitar. Sedan går den vidare på transportband, in i skippar. Uppåt, uppåt, tills malmen är ute ur gruvan. Här sker förädlingen för LKAB i Kiruna. En process där stora bitar krossad järnmalm slutligen blir små kulor, så kallade pellets. Resan till färdig produkt består av de tre stegen sovring, anrikning och pelletisering. Förädlingen börjar med sovringen. Här sorteras malmen grovt och omgivande berg, så kallat gråberg, avlägsnas. Det görs bland annat med siktar som blir finare och finare längs processen. Malmen krossas sedan till mindre bitar. Det som fortfarande är för stort åker tillbaka och krossas igen. Nästa steg i processen är magnetseparatorn. Eftersom magnetiten är magnetisk kan den skiljas från gråberg med hjälp av en väldigt stark magnet som är placerad i en roterande trumma. I sovringen ökar järnkoncentrationen i malmen från cirka 40-62%. I anrikningen fortsätter resan mot en ännu mer koncentrerad järnmalmsprodukt. Första steget i anrikningen är kvarnen. Här tillsätts vatten. Inuti kvarnen tumlas järnmalmen runt och finmals av stora stålkulor. Resultatet blir en slurry. En finkornig flytande blandning av järnmalm och vatten som färdas vidare genom rör till ytterligare magnetseparatorer med magneter i roterande trummor. Som tillsammans gör att ännu mer gråberg kan avlägsnas. Så att järnmalmen får högre och högre och högre järnhalt. Nästa steg är flotationen. Här minskar vi halten fosfor i järnmalmen för en bättre slutprodukt. Först i en behållare med kemiska tillsatser och vatten
där allt blandas ordentligt. Blandningen åker sedan till en flotationstank där luft pumpas in. Kemikalierna gör att fosfor fäster vid luftbubblorna som flyter upp till ytan. Och medan ett tydligt skum av bubblor och fosfor samlas åker magnetiten vidare till nästa steg. Sedan pumpas slurryn vidare till en tank och blandas med tillsatsmedel som förbättrar högtemperaturegenskaperna hos vår produkt. Här börjar själva tillverkningen av pellets. Små runda kulor, perfekt anpassade i form och dimension för att transporteras och smälta ner i stålverkens masugnar med så lite energi som möjligt. Tillverkningen sker i världens mest energismarta pelletsverk. En vakuumsug suger bort vattnet ur slurren. Kvar blir en svart, sandig järnmalmsmassa som åker vidare till blandaren. I blandaren adderar vi bindemedel som gör att våra råkulor håller ihop. Nästa steg är själva rullmaskinen. I stora roterande trummor formas den sandiga järnmalmsmassan till kulor. De som är för små åker tillbaka in i rullmaskinen. De som är för stora åker tillbaka in i blandaren, krossas och rullas sedan om. De som har helt rätt dimension transporteras vidare till torkning och bränning. Kulorna torkas och förvärms i en grate, vilket ökar hållfastheten. I rullugnen värms sedan pelletsen upp till hela 1250 grader Celsius. Nog mycket för att järnmalmspartiklar ska smälta samman. Den uppvärmda luften cirkulerar och i vår förädlingsprocess återvinns den större delen av den producerade värmen. Våra färdiga pellets kyls sedan ned snabbt innan de transporteras vidare. Efter förädlingsprocessen fylls pellets i silos, redo att lastas på tågvagnar. Våra pellets transporteras sedan på malmbanan. Flera fullastade tåg åker varje dag till hamnen i Narvik och sedan vidare ut till våra kunder runt om i världen. Ur berget har vi alltså förädlat det här. Under förädlingen har vi även framställt fines, finkrossad järnmalm med hög järnhalt som våra kunder använder för att tillverka järn i masugnar. Genom att kontinuerligt leta efter nya malmfyndigheter och fortsatt bryta på djupet bygger vi nu stegvis upp processer för framtidens produkter. Ur vår nya fyndighet Pergeier kommer vi utöver järnmalm också kunna utvinna andra värdefulla mineral såsom apatit och sällsynta jordartsmetaller som med ny teknik kan förädlas och användas för att bland annat producera mat, lagra energi och bygga nya hem. Men det börjar alltid här.